Det här är en söting. Ja, då tänker jag inte på den vackra miljön utan på nya Ford Fiesta. Det är ju en liten bil, bara 382 lång, och därmed så passar den perfekt för stadstrafik på smågator. Den är mycket smidig och väldigt snäll att köra. Kanske är det väl så att en och annan känner igen sig utav den gamla modellen, men faktum är att bara 48 delar finns kvar från gamla Fiesta. Resten, 3752 prylar, är helt nykonstruerad. Karossens mittparti kommer för all del från den gamla, men bakpartiet, fronten och inredningen är helt ny. Säkerheten är också betydligt högre, med bland annat krockkudde för föraren. Dessutom så är motorn helt ny. Den nya fyrventils C-Tech-motorn är på 1250 kubik och gör 75 hästar. Väldigt snål, drar bara 0,48 vid 90, men dessvärre så är den ganska högljudd och väldigt surrig. Fronten är mycket rundare och mjukare än gamla modellen, och som sagt, inredningen är ny. Bättre framstolar, stora stötupptagande paneler, det är klara förbättringar. Och dessutom kan man som extra även få krockkudde till passageraren fram. Så nu har nya lilla Fiesta blivit klart säkrare än gamla modellen. En säkerhet som står helt i klass med erkänt fina Volkswagen Polo. Men baksätesutrymmet är dåligt. Det är frågan om två vuxna ens kan sitta för kortare sträckor. Benplatsen är usel, sittdynan platt och hård. Och inte är bagageutrymmet särskilt mycket bättre. Par stora resväskor, sen är det fullt. Men stängningshandtag finns för all del på insidan av bakluckan. Fiestans främsta egenskap är att den är kul att köra. Den är pigg och vägsäker om man har en alldeles utmärkt sikt från förarplatsen. Grundpriset i Sverige kommer att hamna runt 108 000 kronor. En trevlig liten småbil, plus ger vi för pigg motor, bra säkerhet och en låg bensinförbrukning. Och minus, det blir det för att den är trång bak, dåligt bagageutrymme och en surrig motor.